He's commanded. Jag vill kunna åka över. Öken ni. Sen måste vi kolla vilken väg vi ska gå om vi ska gå så. Nej, finns det. Men jag vill inte missa någonting. Rovfågel åt det hållet. Vi kan ju gå till ökensavann. Jag ska på linbanan. Ja, jag tror att vi kommer se alla. Vi ser till att se allt. Och jag vill åka den där linbanan. Mm. Och jag vill någon gång se terrariumdjuren. Om det inte blir idag, det kanske inte hinner. Då får vi åka tillbaka nästa gång. Vänta, vad ska jag? Slush.